boys. Alla kan taktiken. Ja. Nej. De två första löper. Ja just det, om vi blir. Ja just det, det är kniv. Men om vi blir T så löper de två när med bäst spån löper hus. De tre sista gömmer sig med bomben i slope, visar sig inte. En av dem har slope och sen slope som har tagit första banan. Och så går man det. Det är liksom standard, sen om de som rushar hus får massa kills så kan man ändra. Men för helvete. Men nu, på den här hus, kan vara bakom. Sista är boiler. Ja. Stabbat det, nej nu har jag stabbat det. Han fick kloss. Härligt, vem har det jag fastnat med i? Vi byter nej. Eller? Jag skulle banne jumpa in och sen bara direkt på mig. Ska vi byta eller? Ja. Byta. Why not? I hold a house. Jag håller Alon. I hold court. I hold short. I hold court. I hold court. Han går B med någon. Move it, son! Nej. Jävla magkatar. Cool. Throwing a grenade. Helt. B. Ja, uppe långa. Banana. Close. Är du framme långa? Vad säger du? Nej, inte för långa. Maybe beam. Dot home. I'm close banana B. Jag var pong, fitta. One balcony. Kitty cut. Bra. Nice, Alba. Har ni död balkong? Har ni död balkong? Han, banana. Nej, jag tror. Han är balkong. Okej, nice. Ligger Kitty in i pit längst. Bra. Mitt lik. Alltså jag orkar inte att han fucking missar när jag bara snurrar. Nice. Nice, nu är det bra. Du är bäst i det här. Good job, guys. Åh, kan du droppa kit, Alba? Droppa kit? 7 och G. Ah, allt är 4. Allt är 4. We aren't going on a windy walk here. Help me, on banana. Of course, my friend. That's why I bought a bison. Guys towards mid. Oof, I'm out of ya. Nice. Get off of there, ass. Can you smoke a mid? Don't go, don't go. Deploying flashbang. Nice, Anders. Se till om du behöver en flurka. Nej, han tar mig med bögen. This bomb. Tiggo. Just hold. Han var i boiler. Jag håller hus bara. Jag ser väl. Bison är i OP! Jag är helt sinnessjuk alltså. Ska fan rocka ner det. Jag har en Bison. Vill du ha din... Tidbroder. Okay. Jag har Bison. Nothing can stop me. Bison räcker. Så det blir ju ökar den här. Så att jag bara kör. Ja. Det är mycket bule liksom. Det är en... Det är så det räcker. Okej. Laying down smoke. Hohoho. Jag dödade den. Men så kommer han T-boiler. Vilken jävla timing han har. Jävlar. Skämde livet. Alltså skämtar han. Smyger upp precis när jag tittar bort. Kolla där, det är 7 sekunder. Bört. Jag smyger Bert. Fucking mört. Jag tittar mört. Såg en mört hus. Ja, då kör vi. Han jobbar när det är mört där i hus. Mm. Distraherad. Terroristerna kommer skjuta i huvudet. The
fokusera på mörtarna. Nej, det var dumt. Ser du ifall de går tillbaka? Wow, really? Så save bara det. Ja. Save. Ja, alltså han flaxar sen och bara whatever båda och sen bara tick. Jag sätter mig pitt. De har AV va? Kan de ha? Jag ställer mig lirk. Birk. Ställer mig Birger. Birk Borkason. Ett gulligt litet kök här alltså. Nice. Vad steker du då? Thai-fläsk. Han går level 5 och skjuter som en gud alltså. Så är level 5 är det bästa värld. Hur jävla hög musiken var. Jag hör fan inte om någon steppar. Oof. Alba kan ju droppa, men... Go, go, go! Oh, just don't push, please. Yeah, we play safe now. You want a boost? No. Alright. No. Fan, vad lätt. Förolämpad av det ifrån. You want a boost? No. Oh, han träffar. Den är nej. Kan du smaka? Jag smakar på nej, den är. Smaka. Lägg en smak. Oj, den var lite... Den är bra, den är bort. Tårets banan. Smoking seat. Ska jag rota? Jag rotar. Jag think one up. Jag ställer mig. Nice. Härligt. En till. B. Jag rotar igen. Två över. Ligger det smoke nu. Den är frukt. Jag flashar igenom smoken. Och kör. Han står på grill och fick vänta. Bra. Nice! Nice man. Bra. Vad fint alltså. Jag kan droppa. Ja, jag droppar med Famas så alltså, för han var fucking OP alltså. Famaski! Han är nog en jävel som röker utanför igen. Fan, det är Evel som har sprungit dit. Ja, bra. Fan vad nice. Ja, bra. De är ju manufackade nu. Eller ja, de överlevde många för dig. De är pengarknullade. Och som överlevde fyra så de är på köp. Flash med den gör vi. Jag lägger smoke. Ja, jag gör det. Close one. Nice, simple. One pit. It's for. Jag kan flasha över med tak om du vill pika. Laying down smoke. Det smokat på tomorna. Ey, ute. Bra. Eller bottom banana. Nan mitt. Jag pushar på... Nan mitt. Första hook mitt. Wow! En ny boiler. Eller nu är en söcken. Fan gafflar han om det? Si. Jag kan gå hus nu. One... Det var en bottom banana. Si, what? Might be. Hey steps. Nice Samba. Nice. Fy fan vad bra. Fan va. Läs som en bok. Men jag fattar så fan gafflar då, för du kollade att det var en banan och så har du what fuck is this? Och så pushar på och så är det en som gömmer sig i fucking hus. What are you? Retards. Hörde fan inte stepsen, det var bra att du kollade dem. Jaha, gör du inte? Det hörde de skitigt. Nej, jag hörde dem. Måste fan höja volymen. Det stänger av där 3D-skiten.
Go back. Go back. Död hus. Vänta, jag är inne i options jättesnabbt. Smoka med. Klaus, en Klaus. Kan du vappa? Nej. Jag har eld i så fall. Smoka. Vart sker det? Fuck to there, fuck! Timing är nog på fucking lång. Rotta du då, gul. Jag går. Ja, jag rotar. Ställ mig långa. Jag har bara en CS. Jag kvar på banan, de bara tar mars. En uppe, en uppe, en uppe, en pika, pika, pika! Fuck, det är kliar mig. Den är close. Bra, Alba. Dead boy där. Nice! Sista är second mid. Hus, ja hus, second mid någonting. Ligger det vapen någonstans? Jag ligger vapen, banan. Jag backar och tar balken. Ja. Vart dödar du den, Alba? Boiler. Boiler där den. Nice. Men han hade inte heller vapen. Det är ballet. Ja, jag rådde vapen, user. Droppa den. Ja, ja, tack. Fan, vilket bättre ljud är utan den här tredje skiten. It's a B. Ja. Får den hjälpa dig? No. Förstår att han säger att det är B efter 5 sekunder typ. Han springer och skjuter. Alltså vad är det här för nobs? Han måste ha en slag i stopen. Visst bom. Driver det eller? Kommer långa. B. A, B. Steps B. It's B. No, B. Bomb has been planted. Dark one. One quad, one dark. Där, jag får sen skulle pika mig. Den andra. Fan, vi stannade den var dag. På en, men han dog inte. What? I'm confused. Ska vi halvköpa eller? Nej, den fanns. Ja, han är så jävla snål alltså. Så ta en dina dörr. Två träff. Och så smyger han och lämnar B. Alltså jävla hovrunge alltså. Purple, just go with us when we eco. We could have won the round if you were with us. Han var ju med oss i början, men sen måste man tagga han alltså. Köp vi eller? Han bara köp. Ja. Bara jag som får fatta bär om klockan. Köpte lite mycket för rundan. Vad mors är det OP? Jag säger till dig. Så fitt mus. Dig eller OP? Jag säger till dig. Helt kritvitt. Jag säger. Klaus. Med den. Nej, Klaus, han är Klaus. Ska vi flasha över med den? Nej, det är inte.
Left side. Jag rotar. En balkong låg som fan. Nej. Ska jag rotta eller? Spiffing. Ja, du kan rota. Ja, det är en till. Korta. Kan vara fake. Han låg. En uppe. Backa bakåt, så är det som. Kommer att bli av med nu, tror jag. Nice. Nice! Sista. Läst och nej. Just mid, gå fast. Vi såg på mitt push. Nice, nice. Fan vad bra Fylle. Ty. Fylir. Jag tar gärna en dropp. Easy cut. Ja, jag kan droppa. Ja, Arvid kan ta den alltså. Nej, jag tar den. Få den Arvid. Okay. Jag är så snäll. Fan vad hyggligt. Men jag känner att jag kan lira digel va? Du är från 14 föräldrar, jag har 4. Du borde jag. Nej, jag måste få igång dig. Då har de inte en chans. Leave no man back. Grenade out. På en med den här pickar samt. Jag smokar. Ja. Fuck det. Man logs. De har foresight. Mot one man. Sen vi går in och plockar det där vapnet. Jag målar med. Nej fan, så han har smyger ner precis. Han är bara eller? Jag är kritvitt. Men driver du eller? Två korta. Nice! Nice. Och det där var för jag gav Arvid vapnet den här rundan. Ja. Jag droppar. Det är det. Okej, dropp Nixon i. Thank you, my friend. No problem. Let's make this Reyes raid. Problem. Throwing a grenade. Incendiary out. Grenade out. Smoke. It's throwing smoke. Throwing flashbang. Banana. Banana. It's nice. Kobe. Throwing fire. Logs again. Hello. Jag lämnar allt med oss. Drop me on B, please. Okay. Ska jag gå bära? Man has banana with a key. Maybe low. I'm by boiler. Smoka långa. Steps korta. Appa. Korta nu, två pers. Snyggt. Läs mig en till där. Mitten kan. Ja, jag håller långa, jag håller långa. Ja. Ja. Nice. Härligt. Vad duttar ni eller? Droppa en på mush. Jag kan droppa en M4. Can you save your grenade and just throw molly and we need logs? Är det rushing nu? Han håller boiler lite hårdare, det är alltid en jävla som kryper ner där. Ska jag rotta eller? Ja, rotta det. Backa pit typ. Hörru, ska jag boosta det eller? Nej. Kommer det. Close. It's B. Throwing fire. Bomb. Banana. Ska jag rota, eller?
Jag väntar på att det ses att bombat. Nice. Ja. Det var spännande. Det där löser ju pojkarna blå. Bomba nu. Flash här. Fitta. Jag tog bomben nu. Ja. Nice. Ja, härligt. Han fick smaka. Bra gubbar. Meningen. Bra gubbar. Nu fick jag med sig för annars. Mhm. Manna, den var fucking beast alltså. Jävla rock. Skjuter nu. Är den buffad eller? Är den buffad? Det är din hjärna som är nerfad. Förlåt, det var inte meningen. Hello. Hello. Alltså, de springer och skjuter. Alltså, jag fattar inte det alltså. Den är inne i hus. Den är pisslag. Bra, död. Han är väl våldsam. Var är han? Det är mitt. Mot varann. Suger, tror jag. Mexiko. Nej. Mexiko var kär. Liv. Carvan. Död. Tappar man upp en snus på det, vet du. Och gör de också. Ska du på en famas eller? GG. Löser. Bubben löser. Ligger det finare famas. Bort från honom. Det var samma. Ja, det är finare. Ja, förstår jag. Liksom det står ju inte Alba på. Smoka korta. Nej fan. Bomb. En måste ha skadad. Bomb är långa. En till mitt. Vit som fan nu. Two on mid. One on mid. One on mid. You put it. Oh shit, you left me. You saw the bomb there. Before. Fan. Såld på blocket igen alltså. Vill någon annan gå och be med den här snubben eller? Sista runda. Bra. Unloco. Unloco, sa han det? Unloco. Unloco med loco. Vet du vad det betyder, Mervid? Nej, det är Emil. Det betyder... Vänta, fan vad synd, jävla galning. Alba and Crow, Rush House, you, me and Yellow, Wait and Slope and for them to push banana. Purple. Kör vi balken eller? Ja. Don't show wait, push banana? Don't show yourself, just wait slope. Nej, it's banana. Han är uppe på balken där. Nu blir han lite vit asså. Ja, det är bara att köra. Okej, okay, let's go B. To the right. Asså, måste kolla. Så är det. Så är det. Smoke on my body. Oh, men... Hur kan det inte bli vit utan min flash asså? Jag fattar inte. Ena killen blev vid på jorden, men inte den. Ja, så rör vi. Douglas time! Mm, nu jävlar. Let's go! Let's go! Oh. Nice. Det är topic. Jag fick inte bil. Åh nej. Nice. Let's just group up. Don't, no one does anything now. Moving to B.
group up before you go in. Go all five. There's people pushing. City. Still där, jag inte vill. Miss hit. Kan du bara chilla? Daggad. Den här har läst. To be one, guys. Kom åt I. Jag skulle snacka så mot I. Flasha på. Va? Nice. Ja, jag lägger han, tänkte väl. Men jävla fort han fick mig alltså. Ja, oh, shit alltså. Ja, oh, nice. Don't buy keep this. Vi har tre picks. Bara chilla, rör ingenting och bara håll. Fuck it, så vi är alla tillsammans och sen går vi tillsammans. För nu dog två helt i världen och gick ner till 1-on-1 istället för att typ av vann fem. Det var ju tre som dog av en, det var ju inte unlucky. Ja precis, det, ja, men det är liksom bara gå tillsammans och trade så kan det inte ändå så får en max en. Hampnenen? Jävla låg, en är låg boiler. Jag kan locka! Middle. Så va? Jag springer sjukt för hela tiden. Hur tur har de alltså? Molotov. Så jävla snubba alltså. Nu är fan Magnus. Maybe safe. Alltså jag dubbeldrinkar några grejer. Alltså, fan vad alla i deras lag kan gå och köpa en lotta alltså. HS han två gånger för 48 damage än två. Ska vi rusha B eller? Ja visst, go rush B. Ska vi köpa lite? Jag kan spara det sätt. Nu köpte vi lite grann. Vi rush. Jag träffade av alla tre nades. Vad det suger. Do don't buy before you see everyone's money. We have shit buy now. Sorry. Det här är ju Mangas buy. Två nades. Nice armor. Fan, jag fick han och don't buy. Mycket bra. Det är flash där. Djup smoke. De kan smyga förbi mig bara. Jag är bara smoken. De har flash till långa eller? Ja, jag har. Lägger där. Gubbi. Ja. Går vi B eller? Nej, vi har inga mot B. Ja, oh, alltså, jag tror jag. Nej, en till lappa, en till lappa. Go B. Skit, jag pika. Gå B bara om ni kan. Jag smyger på bananen. En sete. Jag löper på bananen. Nice. Nice, kom B, Mikler. I'm throwing smoke. Jag håller bananen. Och det ser jag inte. I think hello. Snygg nöjd. Visst? Han lär ju save. Jag hörde dörr. Han är second någonstans. Second med, I heard a door.
Nej. Jävla standard på oss. Open door. Nice. Ska jag få AK då? Ja, precis. Tack. Yeah, my friend. Let's go! Jag håller bro. Ja, det är PNP. Ja, jaha, trodde du... Två hus. Jag såg inte honom. Han får mig i HS alltså. Vart fick du honom? Det var kort plan. Kan pusha säcken och skit. Långa. Kan vi försöka chilla nu? Vi dör så jävla snabbt varenda runda. Let's chill some more. We get killed in the first 5 seconds every fucking round. Det var en kill som var som pushade genom en smoke. Därför som till en. Droppa lite till en. Hur lång och kort. Sen du bostar. Alltså va? Vänta upp mitt. Ser ingen. Testa lyckan. Vi kör tillsammans. 2-2. Pikar de med eller? Alltså de har pushat en smoke som inte skit för att pika. De lägger smoke mot. Bärsar med. De kan smyga ut på den sidan. Jag aj, vilken jävla nades med. Två nades på nader. Flash med. Flash B, de kan smyga ut på den. Ja, vi får B. Korta. Han får mig genom smoke, alltså vilken jävla råtta. Var bor du lilla råtta? Han var på väggen. Okej. Okay. Throw in smoke! Jo, det är smoken eller? Nice, fan vad bra. Hello. Long. Hello. Nice, Philip. Safe plan. Nice, Philip. Vad fan är det här? Sista var AWP på B. Arch, sista. Ja. Pusha tror jag. Ja, lång. Bytte upp Ica. Nice. Nice. Vilken jävla runda Filip, fan vad du räddade den. Bra jobbat. Ja, fan, de kom in bra där. Kan jag täcka drop, please? Thank you. Our enemies tremble. Our enemies tremble. Vi pengar nu. De lägger asmycket nej så vippar någon så är skit. Håller hus. AVP, och fan vad som är. Jag vill lägga den.
jävla vet. Nice. Fitta ballen. Purple, you gotta help your team, dude. Why do you walk away? I'm pit. All I ever say. Pit. Nice. Fan gjorde han. Quick shot. Han fejkade inte Steffen. Ah, ja. Härligt. Han blev lurad av min game smoke. Ja. Han dog in. Han kan fan inte ha mycket pengar nu alltså. Det ser så jävla nice. Vit och nice. Jönk. Gå ben. Abs. One abs. Varför inte den bomben? Jag tror jag hade folk med mig. Second was last I think. Yes, vi sa ju gå B. Nice. Jag sa ju tre gånger idag så jag följde bara med ström. Thank you for the game guys. Ja men så när Emil var öppen banan och fick en entry så sa jag gå B. Och då släppte alla och gick mot B.